alltså. Ja, Resehörnan på en fin strand i Sharm El Shejkh. Här har vi då försäljaren av båtresor. What's your name? Ahmed. Ahmed. Ja. So, how much is a diving trip? Which hotel you are, I want to ask you for the beginning. The very best hotel here. Which? Virginia. Virginia. Virginia Hotel. Virginia Hotel. Yeah. How much is a diving trip? Diving trip. To Tron Island or what? Yeah. We make an intro diving trip in Tron Island. One intro dive, $120. $120. Yeah. Ja, som ni ser här då så kan trevliga strandförsäljare, de säljer allting här. Allting utom hashis. Det får man köpa i Old Market. Ja, och här då Emma får en henna-tatuering av Mr. Mohammed. Nu ska vi studera här hur han målar. Very nice. Thank you. Det blir bra, Emma, va? Jag vet inte. Ja, det vet du inte, för du kan inte se det. Ser det bra ut? Det är en riktigt härlig solig dag här i Sharm El Shejkh. På en strand utanför Old Market. 29 grader. Vattenbåtar. Paragliding. Submarines. Kan man titta på fiskar under vattnet. 23 grader vatten. Klockan mot stranden. Här ser man Sinai. Sinais berg. Och för en stund sedan gick minareten igång då, den dagliga bönen. Fem gånger om dagen ber de här. Allah sätter igång och förkunnar sitt budskap. Ja, vi får se hur den här kvällen slutar.